Vi ska nu gå vidare i programmet och prata med Olof Palmes internationella center om gemensam säkerhet. Eller är det gemensam, om man inte har det, är det gemensam förintelse som är på tapeten? Vi har lite teknikproblem, men jag hoppas att allting kommer att ordna sig under resans gång. Så om det är okej, Björn, så sätter jag igång det. Ja, vi kan sätta igång. Vi hoppas att vi får alla deltagare med oss också så småningom. Just nu så saknar vi en viktig deltagare. Men hej och välkomna hit. Ett ganska seriöst ämne, men vi ska försöka göra det åtminstone så intressant vi kan. Den här boken stod i min bokhylla, upptäckte jag. Och det är den det egentligen handlar om. Palmekommissionens rapport från 1982, där man etablerade det som kallas begreppet gemensam säkerhet. Och det här var ju en tid när stormakterna stod mot varandra. Stora spänningar kunde ha utlöst ett stort kärnvapenkrig. Och då samlade Olof Palme en internationell kommission med både Sovjet, USA deltagande och sa att vi kan ju inte hålla på och bara upprusta. Det skapar inte säkerhet, därför att ett kärnvapenkrig så finns ingen segrare, utan det leder till att båda parter förintas. Säkerhet kan bara nås gemensamt. Och det här begreppet har nu igen plockats upp. Det finns en ny internationell kommission som börjat jobba, och det kommer att möta förhoppningsvis då tre av dem. Här sitter två, och vi ska ha en med oss på länk också så småningom, hoppas vi. Och jag tar och presenterar dem lite varefter de släpps in i programmet. Så börja med dig, Anna. Alltså, du är generalsekreterare på Olof Palmes internationella center. Och det är ju faktiskt du personligen som var med i de allra första diskussionerna om det här och sätta igång och jobba kring gemensam säkerhet. Varför plockar man upp en nästan 40 år gammal idé? Ja, men för det första så kan vi konstatera att Olof Palmes internationella center, vi har ju bildats för att arbeta i Olof Palmes anda. Och vad kan vara mer i Palmes anda än att ta fasta på just det här begreppet kring gemensam säkerhet som ju etablerades av honom och den kommission som du precis nämnde. Och sen så är det ju så att den tid vi lever i just nu på många sätt påminner om den tiden då Palmekommissionen i början på 80-talet var satt att arbeta. Vi ser återigen hur spänningarna mellan världens stormakter ökar, hur upprustningen skenar, hur kärnvapenarsenaler moderniseras och utökas. Och till det så kommer ett antal andra nya säkerhetshot. Så att vi bestämde oss helt enkelt för att vi behöver bidra till att igen etablera diskussionen om vad är det som skapar verklig säkerhet. Därför att historien har ju ändå lärt oss, tycker vi, att det är inte genom militär upprustning som vi skapar verklig säkerhet. Det är ju genom samarbete. Så vi har satt samman den här kommissionen som du nämnde. Det är 18 personer som utgör en slags rådgivningsgrupp. Vi ska få träffa ett par av dem, hoppas vi. Rosalind har vi med oss, men vi hoppas också på att Jan Eliasson ska ansluta. Men det är 18 personer från runt om i vår värld som ska guida oss i det här arbetet. Och så är tanken att vi då ska i april nästa år lansera en ny rapport med en gemensam säkerhet som också tar fasta på nya säkerhetshot. Mm. Men Rosalind, alltså den här, det började nu när den här kommissionen diskuteras, så diskuterar man ju brett. Alltså, det har dykt upp nya säkerhetshot. Men det säkerhetshot som Palmekommissionen främst sysslade med, det var ju hotet från kärnvapen som kunde leda till alltså jordens förintelse. Vad blev det av det? För om man tittar på historien, nu är vi i Göteborg. 1982 så var det 100 000 människor som demonstrerade här på gatorna för fred. Och idag, du representerar ju då, jag har inte presenterat det, men bara för att säga att du är ju ordförande för Sveriges ungdomsorganisationer. Och dessutom så är du då Sveriges utrikesministers representant i organisationen för samarbete och säkerhet, OSSE, i Europa. Och liksom 100 000 på gatorna 82, vad kan vi få upp ungdomars intresse för den här frågan idag?
Jag vill börja med att hänvisa till en rapport från Myndigheten för ungdom och civilsamhällesfrågor, Unga med attityd, som konstaterar att den här generationen, ungdomsgenerationen, är den mest politiska sedan flera generationer tillbaka. Och det hänvisar man till de åren du beskriver. För vi står ute på gatan också. Men det är kanske inte om kärnvapennedrustning, vilket vi behöver också göra såklart. Mm. Men det är om klimatkrisen, det är om demokrati, det är om fred, det är om så många andra former av rättvisa. Och det kan vi se överallt, i Belarus, i Sudan, i Irak, överallt, USA och så vidare, och Sverige såklart. Men det är andra frågor. Och en ingång jag har i arbetet, Palmekommissionen nya då, liksom, är hur kan vi gemensam säkerhet såklart, men vad innefattar den? Och vilka avgränsningar innebär det? Där kärnvapennedrustning är en sådan, där vi behöver folkbilda till den unga generationen om hur det ser ut. För jag tror att i tystnaden, det är då det är som farligast. Och det är medveten tystnad. Till varför också den här rapporten har försvunnit nu från folks minnen. Inte politiker, tror jag absolut inte. Jag tror att den finns väldigt närvarande. Men att det inte lyfts upp är medvetet. Då måste vi, människor, individer, civilsamhälle, säkerställa att vi håller liksom de rekommendationerna och de nya vi kommer ta fram, att vi håller politiker ansvariga för det. Och då kan vi mobilisera oss även kring gemensam säkerhet. Spännande. Välkommen in i samtalet, Jan. Nu är vi i Göteborg, så man behöver nästan inte presentera dig egentligen. Du är ju kompis med hela publiken här redan. Men för de som inte vet, alltså biträdande generalsekreterare, FN, utrikesminister, men nu framför allt i rollen som ordförande för Stockholm International Peace Research Institute, SIPRI. Och då ställer man ju frågan, nu har du ju också med i den här kommissionen som vi har pratat om, och frågan är, du som då sitter sysslar dagligen med de här frågorna, liksom, kärnvapnen är kvar, har vi anledning att vara oroliga, eller hur ser det ut egentligen rent faktamässigt, om man säger? Ja, tyvärr ser det inte särskilt bra ut. Vi har militära utgifter i storleksordning 1983 miljarder dollar per år. Det är fullständigt otroliga summor. Och när man tänker på prioriteringarna vi måste göra med klimat och pandemier och annat, så är det här absurt. Mm. Men sen finns det också en väldigt farlig pågående modernisering, kallas det, av kärnvapen. Man vill till och med göra dem till taktiska kärnvapen och slagfältskärnvapen, så att man på något sätt gör det mindre allvarligt. Och det handlar ju om Hiroshima-bomber, minst varje sådant så kallat taktiskt vapen. Och det tredje som gör att det är oroande, det är ju att det är en så stor misstro mellan supermakterna framförallt. Relationerna mellan USA, Ryssland och Kina är väldigt dåliga. Och det innebär då att det är en fara för misstag, en fara för att någonting sker utan egentligen avsikt, men också på grund av den här misstänksamhet så gör man en negativ tolkning av olika tecken. Så det är faktiskt ganska farligt, och det är därför det här arbetet med gemensam säkerhet, att man upplever säkerhet som en gemensam angelägenhet, är så viktigt. Det som Palme höll på att arbeta med 1982. Mm. Men Anna och Rosalind var lite inne på det. Det finns ju liksom, det är ingen idé nästan att bara prata kärnvapen, för då säger folk, men då glömmer ni klimatet, pandemierna, den ökande ojämlikheten i världen, hoten mot den biologiska mångfald. Alltså, kan man stoppa bara ta en fråga, eller hur får man liksom ihop den här? Är det möjligt att svälja alla frågor, eller blir det inte för brett? Jag tror att man måste se säkerhet i liksom ett multiperspektiv här och se de olika samverkande faktorer som helt enkelt gör att säkerhetssituationen försämras kraftigt och ganska snabbt. Och vi har nämnt några, pandemier, klimat och så vidare. Det finns andra som vi också tittar på. Det handlar om ökad ojämlikhet. Det handlar också om antalet auktoritära stater som är på frammarsch, en liksom demokratisk kräftgång som vi har sett under ett par decennier nu. Och alla de här sakerna sammantaget leder ju till det här som Jan var inne på. En ökad misstänksamhet, en slags
förtroendekris helt enkelt i världen som gör att också det internationella samarbetet skakas i sina grundvalar. Och då är det klart att då ökar ju risken för väpnat våld. Det ökar risken för att också kärnvapen faktiskt kommer att användas. Så att självklart måste vi se liksom den här komplexa säkerhetssituationen. Men i slutändan så är det ju lite det som är också frågan för det här seminariet. Ja, är det liksom gemensam överlevnad eller är det gemensam förintelse som vi vill gå mot? Och då behöver vi se att risken för att kärnvapnen kommer att användas ökar i takt med att de här säkerhetshoten, de andra säkerhetshoten så att säga, ökar. Mm. Jag går tillbaka till dig igen, Jan, bara för att du har ju din bakgrund inom FN och utrikespolitiken och sånt där. För att vi nu inte ska liksom hamna i det här gemensam förintelse som vi har spetsat till det här lite med. Vad är det för världsordning som ska till? Vad är det vi måste göra? Ja, jag tycker man borde kunna komma till slutsatsen att arbeta för gemensam säkerhet. Det ligger i det upplysta egenintresset. Det vill säga, det är ett nationellt intresse att vi värnar om goda internationella lösningar. Det är en FN-idealism bara som vi bär med oss väldigt mycket här i Sverige, utan det är faktiskt fråga om överlevnad att vi nu arbetar tillsammans. Jag kommer ihåg när jag som ung diplomat arbetade med mötet i Helsingfors 1975. Och då handlar det om att lägga grunden för att avsluta kalla kriget. Och det gjordes genom dialog och samtal. Det gjordes genom ekonomiskt samarbete. Det gjordes genom kontakter mellan människor. People to people contact och så vidare. En rad åtgärder som gjordes som malde ner det kalla kriget. Och vad vi behöver idag, det är faktiskt en renässans för detta tänkande. Därför att det är nästan alla mod och accepterat att konfrontera och plakatpolitik och ställa människor och nationer emot varann. Vi måste inse att vi gör det tillsammans, vare sig det är kärnvapennedrustning, pandemier eller klimatfrågan eller flykting- och migrationsfrågor som kommer att växa till exempel. Så det är en attitydförändring som måste till. Och det är därför det är så viktigt att det här som gjordes för 40 år sedan faktiskt fortfarande är giltigt, men vi ska nu sätta det i dagens perspektiv, i dagens värld. Rosalind, du fick ju då utrikesministerns förtroende att vara i den här OSSE, alltså organisationen för samarbete och säkerhet i Europa. Så du såg lite av det svenska och ser fortfarande en del av det svenska. Vad kan Sverige bidra med, menar du? Med ett starkt fokus på demokrati, mänskliga rättigheter och rättsstatens principer. Och det ska vi inte ta för givet. Överhuvudtaget. Det är 14% av världens population lever i liberala demokratier och vi blir mindre, vi blir färre och färre. Så det kan den svenska linjen bidra med. Men jag företräder ju civilsamhället, LSU då, i det. Och där stöttar vi upp demokratirörelser som finns överallt. Och där kan vi ta Belarus som ett till exempel, där ungdomsrörelsen står på front, demokratins frontlinje. Men jag tänker, om det är okej så, att jag vill även svara på tidigare fråga. Jag har lite att reflektera kring där och koppla det till OSSE då. Gemensam säkerhet för mig är ett begrepp som absolut förklarar någon slags existentiell interdependens, men också kollektivismen i det. Och ett begrepp som liksom breddar säkerhetspolitik till att både handla om mänsklig säkerhet, militärpolitisk men också ekonomisk och miljömässig. Och de delarna som jag beskrev är ju grenar inom oss som man pratar om dimensioner. Men just det här gemensamma sammar ihop det. Och till din fråga om kan vi bredda? Ja, jag tror att det är helt nödvändigt att förstå hur alla former, exempelvis social, ekonomisk, ekologiska, går in i varandra. Men också som metod i breddning, för säkerhetspolitik är ett väldigt... Alltså när man pratar om sekretisering av frågor så innebär det en slutning. Och att det är få personer med väldigt mycket makt som bestämmer över liksom välfärd och liv för så många andra. Och ja, för mig är det ett enormt problem att det är just så. Och breddning av ett begrepp innebär förhoppningsvis en tillgänglighet till kunskap och information och på så sätt även makt till att ansvarsutkräva och förhoppningsvis kunna vara de som formar politiken. Ja, så att det ser jag som det måste hända. Mm.
Alltså, klockan går och bra, kort och intensivt ska det vara. Men alltså, lite grann kan jag ändå känna. Alltså, vi tar ju lite upp en fråga. Det är lite intressant. Det är faktiskt flera seminarier här på Globala torget som tar upp det här med kärnvapen och så. En fråga som har varit lite försvunnen. Men jag märker att när man nästan tar upp den, det är som att inte en sak till. Liksom. Vi är så ångest över klimatet och vi tycker en massa saker är jobbiga. Men vi måste ju ändå ta tag och kämpa med det. Och då är lite grann frågan, och den vill jag rikta till er alla tre lite grann. Varifrån kommer hoppet? Var får vi energin? Var ser vi den positiva rörelsen där vi kan förlita oss på i de här frågorna? Jag börjar med dig, Anna, får vi se. Jag tycker att det finns många olika källor till hopp, men jag skulle vilja nämna ett, och det är förstås FNs förbud mot kärnvapen som trädde i kraft tidigare i år, där det ändå är nu ett ganska stort antal länder som har skrivit under och är på väg att ratificera den konventionen som helt enkelt förbjuder kärnvapen. Tidigare har det varit så att kärnvapen just har varit det enda massförstörelsevapnet som inte har varit förbjudet enligt internationell rätt, hur konstigt det än kan låta. Men så är det nu. Och det ger ju verkligen hopp, tycker jag. Och det handlar ju helt enkelt om att alla världens icke-kärnvapenstater måste säga att vi accepterar inte längre att en handfull länder har hela mänsklighetens öde i sina händer. Och där hoppas vi ju såklart också att Sverige ska ansluta. Jan, vi har ju en stund. Var ser du hoppet komma någonstans, så att säga? Ja, egentligen så har vi ju redan tidigare ett åtagande från de ledande kärnvapenmakterna att aldrig använda kärnvapen. Det sa ju Gorbachev och Reagan 1986 att det får aldrig användas. Det är ett oanvändbart vapen. Det används som avskräckning, men det får aldrig användas. Men det som jag vill säga, det är att vi ska gå tillbaka till källorna, till det viktigaste dokument vi har, och det är FN-stadgan. FN-stadgans första tre ord, det är we the peoples, vi världens folk. Det är de vi ska tjäna, och om inte människor känner säkerhet, fysisk säkerhet eller ekonomisk säkerhet eller social säkerhet, då har vi en osäker värld. Och jag är väldigt glad, när jag var ordförande i generalförsamling så Kofi Annan och jag utarbetade en mening som jag tycker säger allt om vad det här handlar om. Och det är att det blir ingen fred utan utveckling. Men det blir heller ingen utveckling utan fred. Och det blir heller varken fred eller utveckling om man inte har respekt för mänskliga rättigheter. Det som Anna och Rosalie var inne på här. Den formen gäller, och då gäller det att vi måste stärka förtroendet. Det som Anna också tog upp nu. Att vi måste göra en drive för helt enkelt insikten om att det är för farligt och för oklokt att gå fram på egen hand. Och det som skapar säkerhet och det som gör en känsla av gemenskap både inom en nation och mellan nationer, det är ju att utarbeta planer tillsammans. Och därför så tycker jag det viktigaste med den här kommissionen är att vi ska bidra till ett nytt tänkande med hjälp av unga människor, kvinnor, den kunskap som vi kan förmedla med på sociala medier och inse att internationellt samarbete är ett nationellt intresse. Men som vi har lite grann varit inne på det, Anna, det är ju den här boken som jag börjar med att visa upp, den är ju lite gulnad, den är gammal så att säga, ett begrepp, och det var ju en värld som på många sätt såg annorlunda ut, alltså i när Palmekommissionen arbetade. Det var ju i huvudsak öst mot väst, och så fanns det så ser man ju när man läser texten, tredje världen kallar man, den var liksom väldigt lite vid sidan av de här stora motsättningarna mellan öst och väst. Men alltså, kan man alltså plocka fram en så pass gammal idé och gammal text, eller måste man inte tänka i helt nya banor? Jag tror Jan var lite inne på det tidigare, att det är klart att vi ska titta på konceptet utifrån nya moderna hot och vi ska modernisera och så vidare, men ja, det som ändå är slående är ju hur allmängiltigt själva det grundläggande tankegodset är. Helt enkelt det vi har många gånger varit inne på, att det går inte att bygga den egna säkerheten på någon annans osäkerhet.
Och det gäller ju på individnivå för den delen, det gäller på samhällelig nivå och det gäller på global nivå. Det där tankesättet, det är helt enkelt högst relevant fortfarande idag. Men såklart finns nya typer av säkerhetshot och då behöver vi ha nya svar för hur vi också ska möta dem. Men i grund och botten handlar det om det som vi hela tiden kommer tillbaka till. Det är samarbete och förtroende, eller i alla fall dialog för att försöka skapa förtroende och mota misstro. Ja. Rosalind, ditt hopp då? Du fick aldrig berätta om det. Jag ville nämligen innan säga också att ungdomar, men jag tänker att jag kan, för det ger mig mycket hopp. Det vet jag, det har Jan och jag tidigare pratat om också, att man också har väldigt stort hopp om ungdomsgenerationen, och du pratade om det tidigare. Ja, och det är exakt mitt svar. Den globala ungdomsrörelsen som också har ett enormt ansvar på sina axlar, inte bara då kring kärnvapen utan också kring klimat eller olika finansiella kriser eller coronakrisen och så vidare. Det är bara kriser som bara laddas på, så det är en ansträngd generation. Men det är också för mig mitt hopp, för något coronakrisen har lärt mig för ett och ett halvt år sedan, vilket gjorde att jag helt förlorade respekten till långsamheten i institutioner. Och det är att allt är möjligt så länge man vill. Problemet är att politiker, när du generaliserar, inte vill, för då skulle världen se ut på ett annat sätt. Men globala ungdomsrörelsen, organiserade barn och ungdomar runt om i världen, de vill. Så det jag hoppas på är att de kommer till makten. Jag hoppas på att de kan organisera sig. Utmaningar är ju ett krympande demokratiskt utrymme som de också möter, vilket gör att deras möjlighet att finnas krymper också. Så det är mitt hopp, för att jag tror att det finns olika former av internationella överenskommelser, och de är jätteviktiga. Men just att vår värld ser ut, alltså status quo som det är ju för att det finns en vilja till det. Och jag tror inte vi ska tolka det på ett annat sätt än så. För om vi gör det, då har vi redan förlorat. Och vilka har då viljan till att skapa den här gemensamma säkerheten som innebär kärnvapennedrustning, bland annat? Det ser jag inte är de världsledarna nu. Får jag säga en sak här? Ja, absolut. Du talade, Rosalie, om institutionernas tröghet. Och den frustrationen känner vi väl alla i olika sammanhang, både på det nationella och internationella planet. Men det som jag, efter många år i internationell och nationell tjänst, har kommit fram till är att vi måste mycket, mycket, mycket mer bryta ner murar mellan olika aktörer. Vi kan inte peka på någon annan som ska göra det. Den så kallade någon-annanismen måste vi avskaffa. Det är inte bara fråga om FN, det är inte bara fråga om regeringar, det är inte bara fråga om parlament, det är fråga om civilsamhälle, det är fråga om näringsliv, det är fråga om fackföreningsrörelse, kyrkan, religiösa institutioner. Alla aktörer måste in, och det gäller ju till exempel det här utvecklingsmålen nu, de hållbarhetsmålen. Vi kommer aldrig genomföra dem om vi inte arbetar horisontellt istället i dessa silon, rakt ner, där vi gräver oss ner i vår egen silo och i marken, men vi löser inte problemen. Vi måste sätta problemen i centrum och sen samlas kring problemet och få någon slags internationell och nationell arbetsfördelning. Så att det arbetssättet tycker jag uppmuntras mycket av gemensam säkerhetskonceptet. Att vi ska dela på ansvar och se varandra som partners. Annars kommer vi inte klara det här om var och en gräver på sitt eget håll. Och och den frågan jag tror jag lite grann vill rikta till er också, för att du, Jan, och det är ju hela tanken bakom det här gemensam säkerhet, det är ju att folk måste börja sätta sig ner och prata istället för att gräva ner sig, precis som du säger. Men om vi tittar på den faktiska världen, så är det ju steg på stormakterna. Nu är möjligtvis ett steg i rätt riktning i USA, men det har vi ju fortfarande en hot från en Trumpist som kan komma tillbaka. Vi har Kina som blir ett allt mer auktoritärt, Ryssland som blir allt mer auktoritärt, och se bara det som nu händer här, där Frankrikes president är rosenrasande på Biden, och så sitter ni tre här och säger nej, men det är klart man måste kunna snacka med varandra och gemensam säkerhet. Tror du på det, Anna? Är det inte lite naivt?
Det kan man ju kanske, men ibland kan man ju tycka att det är lite tröstlöst kanske, men jag tror att det ena är ju den, vad ska man säga, konfrontatoriska stil som kanske världsledare kör med. Men om man då återgår till också det Jan var inne på, we the peoples, titta bara hur människor runt om i världen krokar arm, hur liksom fredsrörelser, civilsamhällesrörelser, ungdomsrörelser förenas över nationsgränser för att driva frågor om klimat eller om, ja, demokrati eller vad det handlar om. Det är ju den liksom kraften och styrkan som vi ska bygga på. Sen så, och också då tvinga våra politiska ledare att faktiskt göra detsamma, att tala med varandra istället för att tuppfäktas. Mm. Ja, vill du komma in? Jag tänker det du lyfter är ju exempel på protektionism egentligen, som föder tendenser till kärnvapens liksom upprustning, om vi ser Storbritannien som ett exempel. Så att jag tänker återigen, de världsledare som finns nu är kanske inte lösningen, utan det är de som behöver ta del av den här rapporten och agera efter det. Men vi som håller ansvar, det behöver vara fredsrörelser, ungdomsrörelser. Och utmaningen är det, okej, hur stödjer vi civilsamhället i det? När länder stänger ner exempelvis bistånd eller när man tvingar ungdomar och barn till militär och liknande. Det är ju unga generationer som bygger upp just de, är tvungna att bygga upp de murarna eller militär och liknande. Så att det jag vill också lägga fokus på och ser som min roll i kommissionen är att kolla på hur stödjer vi då civilsamhället att bära det här när de flesta världsledare inte har det. Eftersom vi har så bråttom med de här frågorna, framförallt klimatfrågan, pandemierna, migrationsflyktingar, men också kärnvapenfrågan, så måste vi faktiskt också försöka nå världsledare. Om de nu är där, så måste vi försöka bidra till en rörelse som gör att man anser att det är ett nationellt intresse, ett eget intresse, att arbeta tillsammans. Så att det är helt enkelt för farligt för deras eget folk, för deras egen ekonomi, för deras egen säkerhet. Vi kan inte ge upp dem, utan jag tror att det finns ändå en insikt om att vi har brustit i diplomati och dialog rätt länge nu. Vi kanske påverkar den här sociala mediasituationen vi har och polariseringen som kom under Trump i USA. Men jag tycker det är jätteviktigt att vi arbetar med de ledare vi har. Vi säger just nu adjö till en utmärkt ledare, Merkel i Tyskland. Men alltså Europa tycker jag har ett ansvar, särskilt om det perspektivet som har framförts här tidigare om demokratin och demokratins ställning. Inte minst det du själv sa, Björn, om de auktoritära tendenserna. Vi måste stå upp för demokratins kraft också. Och det här är en god demokratisk idé, gemensam säkerhet, som också är en ganska hårdhudad, bra analys för hur vi ska gå vägen framåt. Men du har ju genom din långa diplomatiska gärning, du har ju tvingats sitta ner ibland med de riktigt fula fiskarna. Hur gör man då? Ja, du vill återkalla Saddam Hussein och Gaddafi. Ja, precis. Dina gamla polare. Det har nog krävt en viss disciplin, måste jag säga. Därför att mitt jobb oftast varit att avsluta krig och konflikt. Och då har jag ett mandat från FNs säkerhetsråd eller andra organ att genomföra en fredlig lösning. Och då måste jag kanske i själva medlarsituationen hålla igen. Men jag har alltid i mina privata samtal, enskilda samtal med sådana här aktörer sagt min åsikt och ibland fått resultat av det. Familjeåterföreningar och politiska fångar som har släppts och så vidare. Men jag kan inte säga annat än att det är en konflikt. Olof Palme hade väldigt svårt problem när han medlade Iran-Irak-kriget. För där krävde vissa tidningar att han skulle ta upp mänskliga rättighetsfrågor i de här samtalen med Saddam Hussein och mullorna i Iran. Och vad han då hade i uppdrag var att få slut på kriget. Och det hade nog inte underlättat medlingen. Så att han blev ganska klämd på det här dilemmat som du pekar på. Nu har vi ett par minuter på oss och i april nästa år är det meningen, då kommer den här nya kommissionen som ni alla tre ingår i, kommer med sin rapport som ska lösa världsproblemen, eller vad blir det? Vad tror du?
Jag tror inte att rapporten i sig kommer att lösa världsproblemen. Det tror jag skulle vara kanske att hoppas på för mycket. Men däremot, det är ju där som vi alla har varit inne på, att liksom få att understödja en... Du sa ju så fint, Jan, det självupplysta egenintresset, att liksom se att det finns ett egenintresse i att sträva efter säkerhet och att skapa den gemensamt. Att vi liksom bidrar till den diskussionen och helt enkelt kommer bort ifrån det läget som vi har idag, som handlar snarare om polarisering, att rusta sig mot den andra. Och vi vill helt enkelt bidra till insikten om att det är inte den vägen framåt som kommer att leda till att helt enkelt rädda oss undan den här gemensamma utplåningen som den spetsiga rubriken för det här seminariet har handlat om. Då sa vi, jag hade velat ge Rosalind som ungdoms sista ordet, men du har ju en framtid också och kan prata, för vår tid är faktiskt ute. Så jag har stort tack till er i panelen och tack till er i publiken.